Hej och välkomna ska ni vara till Traumatisk julkalender, lucka 12! Nu är vi halvvägs. Coolt va? Och då är det en dricka av något slag. Klunkeliklunk sa det. Himla spännande. Och den här gången har jag faktiskt tagit med en öppnare för att jag har kommit ihåg att det är väldigt jobbigt att ta sig ur den här. Ni ser inte det, men det är lampor där och lampor där. Och så är det en soffa där och det är grejer och man sitter fast. För det här jäkla bordet är väldigt ostadigt. Så om man flyttar på så att den ramlar ihop, då spenderar jag 5 minuter på att försöka få ihop den här igen. Och om man har för tungt på den här, då går den sönder. Så jag behöver ett nytt bord. Nu vet ni det. Det är en... Den här vet jag inte ens om att jag har köpt. Fans av kanalen sen tidigare vet varför jag suckar just nu. Tamarindedricka! Hoho! Hjälp! Vad är den här ifrån? Den är gjord i Libanon. Carbonated tamarind flavored drink. Okej. Vatten, socker, någonting med syra, rosvatten och... Natural and nature identical tamarind flavors. Okej. Okay. Den här gick ut för en månad sedan. Ja, det är första gången som jag dricker utgången dricka. Men det var som sagt, den gick ut för en månad sedan. Det är klart den fortfarande funkar att dricka. Eller? Det luktar inte så mycket, men en liten hint av tvål. Men ja, vi får se. Tamarind dricka. Det där var då inte en ljudeffekt av när jag drack, utan det var katten som ville vara med. Jag försöker prata här. Du vill aldrig vara med i bild, du ska bara sitta och äta granen. Men du ska skrika när jag försöker prata. Varför nu? Det är bara att tamarindricka, det är inte ens roligt för någon av er. Vad håller du på med? Jag har helt tappat bort vad jag håller på med. Så lite smakar den här drickan. Det smakar ingenting. Smakar lite typ så här bär. Jag kan inte säga någonting. Det är första tamarindgrejen som jag får i mig som jag inte mår dåligt av. Ses nästa lucka.